God morgon hörni. Idag är det den 9 juni, klockan är 06:30. Jag är i Grekland och ska göra mitt första träningspass här på båten tänkte jag. Det är så svårt för att det är så otroligt varmt här. Alltså det blir över 35 grader på dagen. Så att nu 06:30 är det redan 25 grader så jag vet inte hur tidigt jag ska behöva vara uppe för att slippa träna i sån värme. Gud, jag tappar alla ord. Men jag ska göra mitt bästa. Jag måste bara försöka hitta vikterna. Man är ju helt lost på en ny båt. Alltså, hjälp. Det är som en labyrint. Men jag har ju i alla fall det här. Annan cykel där. Och lite träningsgrejer där. Men jag tänker väl att jag får göra något här på yogamattan. Men jag vet inte, jag vet att vi har vikter. Jag undrar bara vart. Så att det är så här man får jobba på en ny båt. Man får liksom öppna alla luckor som man ser. Och så hoppas man på det bästa. Men jag tänker vi ska prata lite mer såklart om allting, båten, hur har det gått, har din fått jobb, bla bla bla. Men först ska vi träna. Så där hörni, nu har jag ätit min smoothie, min kasta i allt du gillar smoothie, tränat klart, druckit te, duschat och gjort liksom en hel renovering. Var ska jag ens börja? Vad vill ni veta? det vill jag ju veta innan jag spelar in det här. Men allting började ju med då att ta farväl till min pojkvän på tågstationen i Sverige. Och det var bara en gråtfest så det var inget att filma egentligen. Men vi vet ju inte när vi kommer ses. Det är ju det som är det jobbiga. Vi som sagt fick inte en couple position. Eller jo, men inte på rätt båt. Så vi har valt att samla egen erfarenhet under den här säsongen. Och sen förhoppningsvis kan vi komma på en båt tillsammans framöver. Men för nu så vet jag inte när vi kommer ses. Det kan vara 3 månader, det kan vara hela säsongen, vilket är 5 månader. Men han jobbar då 3 månader, just det. Dean har också fått ett jobb. Så den tjänsten vi har suttit och väntat på, som han hade 4 eller 5 intervjuer för, den fick han. Så han är på en 70 meters privat båt i Frankrike just nu. Jag tror att de åker till Italien snart. Så att i alla fall vi fick ju separera. Så jag flög till Grekland och han flög till Frankrike. Och det suger ju. Men det kommer bli bra. Vi kommer vara busy med att jobba och tänka på annat. Och sen förhoppningsvis då så ses vi ganska snart. Han har en rotational position som det heter. Så att han jobbar 3 månader på och har 1 månad ledigt. 3 månader på, 1 månad ledigt och så vidare. Så att under hans lediga månad så blir han flugen fram och tillbaka från Australien. Men han kanske kan vänta en vecka med att få flyget bokat och kanske flyga hit först. Vi får se. Eller om deras båt kommer till Grekland. Vi löser det. Helt enkelt. Så det är så det ser ut just nu. Min båt kommer ju vara typ här i Grekland hela säsongen. Vi har 6 veckors charterresor inbokade än så länge, vad jag vet. Och allt är runt om i Greklands
öar eller vad man säger. Så jag tror att vi kommer vara här hela säsongen. Så det kommer bli en busy säsong, men det är kul och exciting. Alla är superhärliga på den här båten, mitt crew. Så jag är jättenöjd. Okej, jag är tillbaka. Fuck, alltså när de har städat båten och jag skulle ut kaffe, där de har stått och polerat, alltså. Åh nej. Panik. Ja. Vart var jag? Min kamera dog. Så jag gick ut på en promenad medan det laddar upp. Och nu tänker jag att jag fortsätter min lilla catch-up. Jag har som sagt varit här en vecka. De skickade mig direkt på en sån medical check igen. Även om jag gjorde min ENG1 som jag berättade om i Antibes, så behövde man en speciell för att få jobb på en Maltese flag. Skickade mig på det, och det är alltså de gjorde sån, vad heter det? Röntgen, kollade min rygg, drogtester, allting liksom. Så det var en deeply medical check. Och vi åkte på riktigt runt till 6 olika ställen och gjorde alla de här testerna. De första var helt meningslösa, alltså så värdelösa. Och det var exakt det jag gjorde i Antibes, bara att det var 10 gånger värre. Sen har vi egentligen bara förberett inför chartern, alltså chartersäsongen, för att det börjar imorgon. Så imorgon har vi vår första charter. Är jag helt sned? Det är kul. Imorgon har vi vår första charter och vi förbereder båten inför det helt enkelt, och egentligen hela säsongen. Och vad menas då med förbereda inför charter? Jag har tagit lite klipp, försökt filma här och där. Och när jag menar att vi städar och fixar ordning båten i detalj, då menar jag i detalj. Så det man börjar med är väl egentligen att från topp till bottom av båten, vi på insidan och deckhands på utsidan. Och det är liksom från tak till golv. Så allt du ser som har liksom en kant där det kan samlas damm eller hörnor, alltså där är det liksom med tandpetare och tops. Så man börjar liksom göra dust vacuum. Så då dammsuger jag liksom hela rummet, överallt, minsta detalj för att få bort dammet. Och sen efter det går man in med en trasa, antingen hot soy bukora eller liksom någon allmän spray. Och så går du uppifrån och ner, liksom handtag, alla kanter, lister du kan hitta. Alltså bara öppna dina ögon och djupdyk i rummet och se vad du kan hitta. Du öppnar alla luckor, alla lådor, in, lyft, under, bakom, under säng, alltså bakom ventiler. Ja, you name it. Och vi har en otrolig trappa i den här båten. Och där går man alltså med tops per springa hela vägen upp. Och sen är det typ, inte aluminium, men någon typ av liksom shiny metall. Ja, vad vet jag vad det är för material. Så där är det liksom, varenda litet fingeravtryck syns ju. Så att det är ju först hot soy bukora för att få bort liksom fettet från fingeravtryck och fotavtryck och allting. Och sen är det liksom polera och sen in med tops. Ja, och sen så fort någon rör det igen så är det liksom förstört. Så då är det bara att börja om. Och så här håller man ju på. Och sen fyller upp allting med stock up vatten, öl, alkohol. Så att allting liksom är prima och påfyllt, lätt under charter att ta nytt, fylla på. Vika alla toalettpapper. Vi kör typ ett löv eller en fan på den här båten. Men det finns ju 1000 olika vikningar. Så det är väl det vi har sysslat med helt enkelt hela den här veckan. Fått provision. Så det var så stor leverans för liksom chef och för oss.
för hela crewet. Alltså mat, alkohol, dricka, snacks. Alltså allt. Toalettpapper, toalettpapper, tvättmedel, ja, allt sånt där. Så att då startar vi liksom ett train. Så att man tar emot och så skickar man till nästa och så hela vägen ner liksom i båten. Eftersom att det är så många plan också, så att många trappor istället för att springa upp och ner, upp och ner, upp och ner. Så det har vi också gjort typ hela dagen igår. Jag tror att vi får in blommorna idag. Så det har varit fullt upp. Men idag har vi en dag ledigt och jag tänker att vi ska ta oss till, det finns en beach club här borta, och bara sola, bada och förbereda oss inför en busy season. För imorgon som sagt börjar en charter och då har vi en vecka med gäster. Så då kommer jag inte kunna liksom filma eller göra någonting egentligen annat än att jobba. Och sen när vi är tillbaka så tror jag att bossen hoppar på bara någon dag efter. Så då är det liksom städa om hela båten igen från topp till tå på typ en dag. Vilket är askul. Förstå mig rätt. Förstå mig inte fel, förstå mig rätt. Ja, skitsamma. Så ja, nu har jag suttit här och babblat i 100 år igen, vilket är min specialitet. Alltså klockan är 11:15. Och jag sitter bara och väntar på att de ska vakna så att vi kan dra till den här beachklubben och bara njuta av dagen. Nu är jag tillbaka från beachklubben, hörni. Och det var så nice. Vi hyrde en sån cabana och bara låg där och chillade. Drack typ 2 Corona. Tog in lite lunch. Svalkade oss i vattnet och bara njöt. För att det här är vår enda och sista dag ledigt innan vi nu kommer jobba nonstop typ till slutet eller mitten på juli kanske. Det är många back-to-back charters. Så det gäller att njuta. Och det är väl det här som är nice och gör det värt det. Med när man väl har en ledig dag så kan man verkligen ta tillvara på det. Spendera lite extra kanske och bara lyxa till det, just för att sen jobbar man nonstop. Ja, så det var verkligen värt det. Alltså hur sitter jag då? Vad bra. Vad var det jag skulle säga? Jo, jag tycker ändå att jag är ganska bra med värme och sådär. Men jag klarar inte det här. Alltså, jag tycker typ att över 30 är för varmt. Framförallt med över 50% i luftfuktighet. Och när det kommer upp mot 35 så är bara, alltså då är man död. Så det var absolut tillräckligt med att bara vara där i typ 3 timmar. Och nu är klockan typ 4. Jag tänker att jag ska ta en kall dusch och bara lägga mig på rummet, kolla lite YouTube och chilla. Så jag tänker att jag behöver avrunda ganska snart. Det här kanske blir min avrundning, så att det inte blir som sist när det bara klipptes och så gav jag inget slut på det. Så det här kan bli mitt slut. Och i så fall så ska jag försöka filma lite under charten när jag har tid. Vi har ju drönare också, så förhoppningsvis så kan jag få till drönarvideos utan gäster i bilden. För det är ju inte så lagligt. Men jag ska göra mitt allra bästa för att ni ska få hänga med på den här resan.
Om inte så hörs vi när jag är tillbaka om en vecka ungefär. Men jag hoppas ni har... Man bara avslutar här nu. Vad har jag ens sagt i den här videon? Är det något mer ni vill veta? Ja. Ställ frågor om ni har några. För att jag vet inte vad jag har sagt och inte sagt. Men om inte så hörs vi igen i nästa video. Tack för att ni har hängt med. Ja, det var det för den här videon. Ha det gött, hej!